I torsdags var det kommunfullmäktige i Göteborg. Det fattades många beslut och här... Då går vi över på bordlagda beslutsärende. Och då har vi kommit till ärende 8, motion utav Kerstin Ekman, FP, om att utreda möjligheterna att tillåta uteservering på Gustav Adolfs torg. Kommunstyrelsen föreslår att den av Kerstin Ekman väckta motionen bifalles, skulle jag inte säga nu, utan jag tror att det är några människor som vill yttra sig i frågan innan vi går till beslut, så att jag backar bandet. Varsågod Kerstin. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter, lyssnande göteborgare. Vi göteborgare är stolta över vår stad. Vi vill själva och också för de som besöker oss kunna visa en öppenhet och ett välkomnande. Jag är glad över att jag väckte motionen och också över att en stor del positiva mottaganden den har fått. Men också till freds efter att ha kommit till fram, beroende på att det var vänner till mig som påtalade att det vore trevligt om man bara, inte bara skulle passera torget utan också stanna till. Utnyttja det som en plats där man umgicks samtidigt som man kunde njuta av de vackra husen omkring och känna att man var i stadens hjärta. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och så, Ove Nilsson, jag ser fram emot att vi kan ta en kopp kaffe tillsammans på torget. Kanske med Gustav Adolfs bakelse, om det passar i tiden. Eller hur? Tack. Detaljerna kan ni kanske bestämma sen, men det är i alla fall Oves tur att yttra sig i ärendet. Ja, ordförande för mig till. Först vill jag gratulera Kerstin till en väldigt bra motion. Jag tror att det som du säger, det är helt rätt, det delas ut av många göteborgare. Gustav Adolfs torg idag, det är ju inte någon glädjens torg precis, utan det är trist och ger inte något inbjudande intryck på något sätt. Jag tror att rätt hanterat i samband med att vi bygger om både rådhus och börsen här så kan det bli ett lyft, inte bara för Gustav Adolfs torg utan ett lyft för hela centrala delen av Göteborg. Kan också mycket väl förstärka det som vi ser håller på att hända här nu vid Östra Hamngatan ut emot Operan, att det blir ytterligare en mötesplats där man kan njuta utav kanske en kopp kaffe, kanske en kall öl på sommaren och som också kommer att vara inbjudande för våra gäster som kommer hit. Så att grattis till en bra motion. Jag tror att de allra flesta delar dina uppfattningar och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Då var det Margot Ottosson B och därefter Lennart Widing M. Det är ganska skönt att ha ett torg där man har rätt att vara, även om man inte har pengar att gå fika för. Så jag ser gärna att vi sätter dit bänkar och jag kan gärna se att vi sätter dit en dricksvattenfontän som jag tycker så att man slipper gå och köpa vatten. Och sen tycker jag också, Ove Nilsson, att det torget är ofta glädjens dag. Vi har haft många fina demonstrationer där. Så jag tycker att man bara ska ta hänsyn till det här platsens dignitet och att man kan värna om byggnaderna så att man inte förstör dem. Men jag yrkar ändå bifall. Om jag har varit i Krakow och i Tallinn för inte så länge sedan med byggnader utav precis den här karaktären vid stora centrala torg där man också har ramat in med uteserveringar och med möjligheter för människor att mötas på olika sätt. En mötesplats kan naturligtvis vara när man samlas för en demonstration, men en mötesplats kan också vara för socialt umgänge under andra former än till exempel på första maj. Så jag tror inte att detta står i motsättning till varandra på något sätt. Det kan fortsätta att vara en samlingsplats för demonstrationer och protester och det kan också nu bli en samlingsplats och en mötesplats för helt andra nöjen, både för göteborgarna och för våra besökare. Det förtjänar då att påpekas att Jan Hallberg, Kristina Taring och jag har en ännu inte behandlad motion om rådhusets framtida användning inlämnad i juni 2007. Och vårt förslag är kort sagt att utreda möjligheterna att göra rådhuset till en mötesplats för konst och vetenskap. Vi vill ha torget också grönare.
med lite växter och träd mer. Och att den här serveringen inte får vara nu så att det slår upp en uteservering på Gustav Adolfs torg där man använder bara engångsmaterial. För det är ganska poppis att göra nu, för det blir enklare på alla sätt och vis. Och då ökar den nedskräpningen av stan, och det är ju inte resurssnålt. Så det är det vi får med. Det måste vara så att man kan ha fast servis här. Då var det inga fler talare anmälda, och det föreligger ett förslag, och det är kommunstyrelsens förslag. Bifalles kommunstyrelsens förslag.